annorlunda och säga några ord till dig. Jag vill att du ska veta att du är värdefull och viktig. Du är så fin precis som du är. Kom ihåg den. Puss, jag älskar dig.
Man får den här fräscha känslan. Och det luktar jättegott. Luktar så himla gott som du. Så den kompletterar dig bra. Men vi behöver lite sån här på Farming Cleanser.
min katt.
Iron Man fram och Thor med sin hammare. Ja, det syns väl.